Nu åker vi. This is the real life of a company called Jarud's Classic Cars, located in the middle of Sweden from the county of Dala-Hästar. A group of people with passion for cars, where details is everything. This is where the dreams come true. This is where they will build your dream. Är det så jäkligt att hitta på direkt? Ja. Alltså ibland har man ju sån jävla koll här på Ikeas lager. Hylla fack 13 låg de här på. Fan vad bra. Nej men här ligger ju en söndersprängd Cadillac CTSV. Det är från allt från värmepaket till airbags till innestruktur på instrumentbrädan. Och det är vissa av de här komponenterna som vi behöver liksom lite då och då nu då. Så att vi har inte sålt eller kastat någonting ifrån Cadillacen. Så det är liksom pallställ här med innerskärmar, alla krocksensorer, allt är ju med här nu. Det här måste ju bara vara 12 volt det här ju. Det är ju två trådar. Men av strömbrytaren kanske är i solskyddet då. Här är också någonting. Tar jag få igång den här då. Det här är en container med inspirationskälla. In i taket i den här bilen, undrar hur fan det ser ut. Om jag kan återanvända en vissa delar. Men det är som sagt, vi har ingen innertak. Jag ska kolla om det går att använda den här originalhårdpappen från Cadillacen upp i PV:ns tak. Så notchar jag kanterna och försöker lägga igen. Ja, det kommer på en jävla bra idé nu. Nu kommer jag på den. Den enda fördelen när jag har de här bältena är att de passar i stolarna. Ja, just det. Men sen är det mycket airbag och skit vi inte behöver. Det blir original sittdynan. Men ryggstöd blir en annan. Det bygger jag bara en stabil skiva. Och så får vi sätta 10 cm skum och så får sadelmakaren sy in det så att det ser samma tema, samma snygghet som övriga inredning. Jag tror att det kan bli jättebra. Bältena ska jag ta med mig nu och börja på att kolla om det går att använda de här bältena eller om man ska ta hem ett vanligt 3-punktbälten utan airbag. De här puffarna kan jag ta med mig in och kolla lite om det är någonting som jag kan använda där baksätet. Där är elhärvan, den ska också in. Vi har ju köpt en ny elhärva men kanske behöver vissa kontakter på den där. Och det är mycket grejer som vi kommer liksom inte använda, men det är lite roligt för att man kan ju ta typ ett högtalargaller eller någonting och kolla lite på om man kan anpassa det till de här panelerna som vi kommer göra nu. Som i hatthyllan har jag hittat ett högtalargaller som jag kan återanvända. Nej, men jag tror jag tar mina bälten och går nu. Jag tror fan det. Nu ska jag gå in och skriva ner lite grann som jag kom på nu. Fan vad drygt det där var!
härifrån är bra och här är bra. Men här har han svullit. Precis. Exakt. Alltså. Nej, men nu ska ju Krille börja helspackla dörrarna. Och springorna ska vi kontrollera. Så jag går nu mellan... Jag satt i låserna i själva låsmekanismen, så vi vet att när dörrarna är stängda då har vi en stum yta att slipa mot. Och egentligen ska det vara då en gummilist här runt hela dörrhålet som gör så att det blir slutet tätt mellan dörren och karossen. Så nu sätter jag såna här blandpinnar här i dörrgången. Och sen tar jag bara smältlim och limmar fast dem så att det blir stumt. Nu när Krille kommer och ska helspackla, då har jag stum. Då får vi liksom rätt yta också, rätt andningsyta mot karossen. Där vi vill ha den. Så nu håller jag bara på att justera på den här låsnäsan då i dörren. Så jag vet vart den ska vara. Och sen har jag justerat in dörren så att det blir schyssta springor. Och sen om det är något ingrepp eller om jag ska behöva justera någonting, då måste jag knacka. Eller som här har jag svetsat om den för att det har varit alldeles för tajt i böjen då. Så det är väl det jag håller på med nu. Så det är väl springor och få fast dörrarna på plats. Det är väl många som skippar det här momentet, men just när vi ska hålla den nivån, om man vill vinna priser med lackering, då är det här ett måste liksom, att försöka få dit grejerna och se så att allting passar i höjder och sånt. Ja, men så det är väl det jag håller på med nu då, så att jag kan bryta till. Nu har jag verkligen mån om att bryta till skärmen som är här och justera till den så att den blir bra. Även här börjar jag spåra ur nu. Nu ser jag, här är det luft. Ja. Och det vill jag få bort liksom, så att det är sånt här som jag jagar nu. Så att jag kommer sluta med huven, montera huven också så att jag ser så att den är under kontroll också. Men först och främst nu hänger jag dörrarna för ditt låserna så att jag ser så att det blir en stum yta när Krille går på och börjar spackla och slipa på bilen. Nördigt. Nördigt. Men det är en jäkla viktig grej när vi kommer till den dagen vi börjar montera ihop. Det är då vi ser att jäkla vad roligt det börjar passa. Det är bättre att göra det nu än att behöva tänka på det sen. Precis. Jo, men framförallt när alla lack- och slipmaterial är så dyra, då är det ju bättre att göra rätt riktigt en gång istället för att måla bilen och sen ser man, jäklar, det där skulle vi ha justerat. Men man lär sig av sina misstag. Ja, det har hänt förut. Ja, det har hänt förut. Det var exakt det jag skulle komma till, men det var väl 10 år sedan i alla fall. Nej, så då tar jag bara såna här pinnar. Jag bryter av dem typ så här. Och det är Hot Rod Heavens typ tändsticks pinnar, jag vet inte. Vad använder de här? De är inte... Det är bilpinnar alltså. De kommer från... Hot Rod Heaven. Det är på hemsidan. Det blåa varumärket, ja. Ja. Så du, okej. Det är inte bara... Några random. Nej. Nej, okej. Nej, så då finns det liksom... Vad de heter då? Nu har jag trollat till det och haft ett svart lim innanför. För den här, när vi är klar och slipa ihop bilen, då bara bryter jag bort det här. Alltså. Det blir ju liksom ingen påverkan på plåten eller i grundfärgen eller någonting. Nu känns det här mycket roligare. Och sen är han ju stum nu när vi kommer med så mycket kraft. När vi står och slipar och spacklar. Då är han ju stum och står och slipar emot liksom. Istället för att det ska bli så här mjukt. Vart har du skaffat den där tröjan då? Den här nya. Just det, nya. Ja. Nej, finns ju på shoppen. Finns ju på shoppen. Om du tar fram din kamera i din telefon, håller emot vår skärm här nu på den här QR-koden.
då hoppar du direkt in på vår hemsida. Och där finns den här merchen. Ja. Så jävla coolt. Ja, så det har varit otroligt mycket som varit slut nu under Rättvik. Det finns ju... Ja, det finns några large. Ja, det var cruisingdagen på fredag där. Då sa de som sålde där... De sa det att vi skäms lite grann för att vi har nästan så slut på allting. Så det är en jättestor order som är på väg hem. Så det har vi beställt och det kommer återigen alldeles strax. När ni ser det här, då är det absolut fulländat igen. Så det är bara att klicka och beställ. Vi åker till Hedemora en sväng. Vad säger du? Gratis hamburgare. Ja, men Milwaukees nya eventbil står där, så vi ska dit och känna på verktyg. Säterika. Nina har problem med sin bil. Hon har Och sitter fast på parkeringen. fast. Du var ju med film på när Nina ringde. Hallå? Tjena. Hej. Jag får inte till det. Jag fattar inte. Jag får inte upp dosan. Den sitter så jävla hårt. Ja, jag har också hört med om det där. Volvo och Key byter batteri. Ja, du behöver kanske en liten radiomails eller någonting och bara pilla upp den där. Vad sa du nu? Vad sa du nu? Den här neråt då. Skjut den här neråt. Då kan du dra den här åt sidan. XC90. Och för att lossa... Men sluta Du kan få 100 kronor. Är det verkligen skruv? Jaha, men det där är ju pengar. Du måste ju ha pengar. Pengar? Nej, det här Bara pengar. har bara såna här. Där går det. Du har för fan en årsförbrukning i nycklar. Ja, vi ska ha en som är lite smal. Här, den här. Hej då. Nu är det någon som har varit här och bökat lite. Det där hör du i alla fall. Alltså Erik, det här borde hända dig också, men det gör liksom inte det. Jag kör ju Saab. Och det värsta utav allt är att reservnyckeln ligger i bilen. Tror jag. Nej, men bara i helvetes. Nu blir vi osams snart här. Open. Den är ju på open. Nej, bara peta ut den. Du kan inte öppna den mer än öppen. Nej. Det står ett nytt batteri här till sig. Ikea? Så. Har du låst upp? Men vad är det nu då? Men den funkar inte. Nej, ge mig nyckeln. Jag öppnar bilen. Det blinkar ju den andra bilen. Men det var inte omöjligt att bli. Var det andra bilen? Ja. Nej men vad fan är det? Ska jag skoja med dig?
Förutom ni är nere på dem. Nu åker vi. Den öppnar. Ja. Sen. Du kan ju be Nina låsa. Jag har panik över livet. Men fy fan vad fett. Det var lite spott. Ja, jag vet. Sätt i gamla batterier, kolla om det funkar. Nu åker vi där bara. Är du i ditt element nu eller? Här bor jag egentligen. Egentligen så jobbar jag på Milwaukee. Du är bara Uthyrd till uthyrd. det är jävligt vitt. Det är sån här bulvan. Det är ju inside spy. Exakt. Det är lite så här, så här. Och där. Han ser bra. Har vi något sånt? Nej. Vi har de här, raka. Raksaxen. De är ju, vet du har ju höger vänster. Ja, exakt. Vart plåten ska ta vägen när du klipper. Vad så? Finrikta seder? Ja. Är det något sån här oil can, då slår jag bara in smält. Och målan fixa sen. Är den här vägen avstängd? Den vi åker på nu. Ja. Du får förklara för oss som idioter nu. För att starten är här och sen går ner sådär. Vi åker väl in? Ja, det. Ja. Vad var det vi kollade in igår efter vi hade varit på Milwaukee? Motorstadion. Vad är det som händer där då? Det händer mycket. Men just i helgen är det en rallysprint. Alltså Motorstadion i Hedemora, den är ju jättegammal. Och jag sitter som ordförande i föreningen som är startad 33 startade den. Så det är rätt så gammalt. Här, mitt i gräset. Så gå efter kanten här. Så kan man stå här borta. Nu ser jag lite hallonbuskar som du får vara lite rädd om där nere då. Den heter ju Motorstadion Hedemora. Den ligger ju ut med riksvägen alldeles före Hedemora om du kommer från Borlängehölle. Man åker ju förbi ute på riksdagen, då ser man in över gokartbanan och sådär. Men bakom gokartbanan ligger ju hela den här gropen som innehåller gamla rallycrossbanan och crossbana och sådär. Ska vi åka banan? Ja, så nu har ju starten gått. Men Så det här är ju första rakan här. första rakan. Och då kommer man ju här nu. Asfaltat, vad coolt. Ja, vi har gjort så nu då, för det blir så urkört. Och sen bär det iväg så Åh här. herregud! Ska man köra fort här? Ja, så fort man kan. Det är ju tanken. Sen tar vi inte alternativspåret, utan vi åker här. Så får man skära det här bra som fan nu. Och så hoppa i lite vinkel här. Då landar man långt ut här. Slår över. Vad menar du med alternativspåret? Det har man ju i folkrace och rallycross och sådär. Måste man köra ett sånt varv? Precis. Okej, ja. Vi kör inget nu på det här. Nej. Men hur många varv ska man köra då? Per omgång åker man 3 varv. Jaha, det var inte så farligt. Det var ju en motorstad en gång i tiden. Vi har haft TT-lopp och men det har varit jättemycket. Så försöker väl göra en liten nystart. Man har ju kört folkrace i alla tider tänkte jag säga. Sen man startade väl det 80-talet kanske någon gång. Och det har man fortsatt med. Men däremot nu då så är det ju över 20 år sedan man körde några rally eller rallycrossbilar där. Så det är väl min plan att få igång igen. Och då för att liksom komma igång så då är det nu då en deltävling i svenska sprintserien. Så det är 115 anmälda rally- och rallycrossbilar. Så kör vi där lördag, söndag. 15-16 augusti. Så på lördag 15 då går första start 10.00.
Och så kommer vi väl hålla på hela dagen. In på sen eftermiddag kväll där. Sen övergår det till lite gött häng bara. Ett liveband, lite rockabilly. Med riktigt piano och grejer. Ska dit och ösa på lite. Och sen på söndagen är första start 09.00. Så om man sitter och kollar på det här fredag kväll, då hinner man ju. Då kan man bara ställa om och sen är det raka vägen till Hedemora. Fulla ställ till Hedemora. Fritt inträde, fri parkering. Till och med. Kan bli fullt, kan det bli. Men det är bra. Och om man vinner, vad får man då? Om man vinner? Ja. Håller man på och jobbar ihop med sådana här företag som vi gör, då kan man kan ju inte, du vet, klicka på köp på en färdig pokal. Det funkar ju inte. Så då gjorde jag så här att då ritade jag det här är första prototypen. Så det är en borstad rostfri plåt. Och sen är ju det här bansträckningen av den gamla rallycrossbanan. Och sen är det 3 storlekar och sen saknas det en dekal här med bilklass och lite information, vilket datum och vilken tävling och en SMK-logga och sådär. Så att jag ska sätta mig och göra 90 pokaler. Det är några stycken. Det är ju det. Det är ju 2 tävlingar. Det är det som blir. Det är 15 klasser. Och sen är det ju en full tävlingsdag med prisutdelning per dag. Så det är därför det blir lite mycket pokaler. Ja. Nej, och sen har vi ju som sagt jobbar man ihop med sådana här människor så då får ju de bara följa med. Så att Milwaukee kommer dit med alla sina verktyg och Carl Hedin är ju en jättestor återförsäljare av bland annat Milwaukee-verktyg. Så de kommer ha en massa produkter till salu. Och lite fina erbjudanden och så kör vi utlottning. Vi säger jag, det gör vi inte alls det. De kör en utlottning på ett Milwaukee-verktygsskåp. Vet inte riktigt reglerna, men det står ju på plats. Ja. Och sen har vi kört lite utlottningar nu. Det är på fullt pågående. Utlottningar för medåkning i rallybil. Ja, just det, med, vad heter han för någonting? Adam. Adam, ja. Ja, Adam kommer ju dit med både sin gamla och sin nya bil som Carmod-grabbarna har varit och snickra på. Så du vet den här lilla, man knyter ihop den här lilla säcken. Så han ska tävla med ena bilen, den gamla rally-PV, och i den så kan man ha chans att åka med. Det finns på tävlingar på Facebook och Instagram. Och den nya bilen som han håller på att bygga, den kommer att stå utställd på plats där då. Så får väl han sitta där och skriva autografer hela dagen, tänker jag. Ja, vi kan lova det nu i alla fall. Det är bra. Ja, nej, så, och sen har vi ju lite riktiga sådana fullskaliga fyrhjulsdrivna rallybilar som har gått SM. Ett gäng som kommer att vara med och tävla nu då. Så de har vi också lite utlottning på medåkningsplats. Så det är ganska roligt att åka med. Det är en häftig upplevelse. Vi får säga lycka till de som är med och tävlar då. Det får vi göra. Och lycka till mig. Ja, exakt. Det ska vi säga. Ja. Men det är första grejen du anordnar där. Ja, det är det. Jag har ju varit på Motorstadion i alla år och ränt som deltagare och som funktionär och sådär. Men det här är det första som jag är och rycker och drar i och arrangerar. Så en uppmaning till alla följare och åk till Hedemora i helgen och var med på Max-eventet. Heja på lite. Heja på. Sen lär vi ju synas på något annat, tänker jag. På samma plats, men på något annat senare, framledes. Det blir mycket planer har jag. Det är bra. När man ska ha planer, har jag hört. Så med det sagt så tycker jag att nu får ni slå av tvn, packa väskan, sätta i bilen, så ses vi i Hedemora. Peace.